Det är snart klart. All right. Ja, det är inte så mycket mat. Okej, okay. Var det mat då? Det var inte så mycket. Nej. Nej, men som du ser så har vi inte så mycket mat i skafferiet. Så kan kanske smaka ändå. Du ska inte ha någonting eller? Nej. Alla luckor behöver inte öppna. På samma gång eller vad? Eller? Nej. Den här kanske? Vill du att den ska vara öppen? I den här? Men du har rätt faktiskt. Det är lika bra att städa. Då pratar vi samma språk. Ja, men det är ju väl det som är... Den där ska ju egentligen funka nu, så jag förstår inte varför den blinkar. Man måste vara med elektromagnetiskt. Tja. Det är ju fan, det är kul att vara här. Men jävla trafik alltså. Ja, trafik. Jag har inte bil. Nej, inte jag heller. Men hur ofta på resan? Rumänien. Rumänien är alltid Rumänien. Jag tycker det är jättekul att du har kommit ifrån Rumänien och allt. Men jag måste faktiskt verkligen gå nu. Det är inte... Jag vill inte vara otillig mot dig överhuvudtaget. Men jag måste gå. Ja, var ska du gå någonstans? Var jag ska gå? Jag ska hem. Jag måste ha skitmycket att göra hemma. Du ska fan inte gå någonstans. Du... Ja, du måste väl gå. Alltså... Jag tror inte riktigt ni förstår. Välkommen tillbaka! Vad gör du? Vad fan hände där alltså? Jag såg inte att jag försökte gå ut. Jag gick ut men jag kom inte ut. Jag var här ändå. Vad säger du för någonting? Gick inte att gå ut eller? Men... Försök igen. Jag kan hjälpa. Försök. Ja, försök. Men vadå? Jag provar. Ja, det där var lite spännande, men jag undrar egentligen vad du har fått lära dig i Rumänien. Det där elektromagnetiska strålar från... Ja, alltså, ni stannar kvar här nu, båda två. Ni ska vara ingenstans. Men jag gillar att du är nyfiken i varje fall. Fråga lite om resan och sånt där. Resan? Hur var det på resan? Vadå? Hur var det egentligen på resan? Var det schysst eller? Hur var det på resan? Det var bra. Alltså, ta en fråga först. Det finns alltid en fråga som förgår en första. Från det första. Gör såhär, ligg. Shit, vad fan. Inga svordomar där. Stå. Ligg, stå, ligg. Omplacering och snurr. Är ni rädda nu? Ja, jag tror det. Alla bort.